Välkommen till ytterligare ett avsnitt av nu min Too Fast Aerox. Och innan jag går in på det här och innan ni stänger av för att ni tycker det börjar bli tråkigt, merch, ni som har missat det. Jag säljer lite merch på Spreadshirt, finns länk där nere. Gå in där, köp lite snygga merch som jag har designat. Och stötta min kanal, för varje köp ger pengar till mig så att jag kan fortsätta med det här om ni vill, absolut. Och det vill ni. Men ja, då fortsätter vi här. Nu har jag äntligen fått alla delar så jag kan börja bygga ihop faktiskt båda motorerna. Så det här avsnittet så bygger jag ihop Too Fast motorn. Och nästa fredag så bygger jag förhoppningsvis ihop Testarossa motorn. Och jag tror inte att jag kommer få ihop den till 100% startklar i det här avsnittet. För det är lite små grejer som jag måste bygga. Men jag kommer till det när det är dags. Så jag har fått ramlager också. Det är 4 stycken, den inte Testarossa motorn. Jag har lite lager till slutväxelkåpan. Och sen hade vi lagren till bakhjullager, vilket jag visade förra avsnittet. Så vi kör igång direkt, så syns vi efter vignetten. Då har vi båda motorblocken här nu. Och jag knackade ur de här lagren också. Men när jag satt i nya, har varit lite skavmärken här när jag pressar i det nya lagret. Se om jag lägger på lite extra färg för att det ska se snyggt ut. Sen nytt lager här också. Så jag tänkte jag skulle sätta i lagren till slutväxeln. Och det är först innan jag börjar montera V-partiet och det. Och här är till hjullagret. Då har vi en packbox först. Fjädern blir alltid mot trycksidan, blir mot oljan. Sen har vi lagret där. Ska se om jag hittar någon hylsa som är bra nog att slå ner den där oskaddat. Ja, man hör när den slår i botten. Sprillans nytt hjullager. Jag kan inte värma här nu för att jag har en packbox där nere. Då kommer ju den smälta. Där hörde man att man slår i botten. Så jag ska hitta den här låsringen som ska sitta där också. Jag la ju bara allting i en enda låda. Så, då har vi det. Där, som nytt. För det är ju nytt. Det här var ju lite dumt faktiskt. Tanken att jag skulle värma de här för att få i lagren. Men nu har jag satt packboxen där så då kan jag inte värma. Jag får göra tvärtom sen och testa Rossa-blocket. Sätter dem först med värme. Och sen slår i det. Nu får jag försöka slå dem utan att värma. Jag har inte lagt lagren i frysen heller. Men ja, man lär sig av misstagen. Vilket jag gjorde nu. Så på testa Rossa-blocket, tvärtom. Jag ska rengöra lite extra här. Och för er information som vill byta de här, sitter 2 stycken 6200 C3 original till och med. Det här är ju SKF från Italien. Det här är SKF original.
Ska försöka knacka in det lite snyggt och försiktigt utan att skada den. Det hade varit så mycket lättare om jag hade värmt innan. Hör man att den är i botten. Det blir ett högre kling. Eller klang. Kling och klang. Nu snackar vi Pippi Långstrump här. Så man kommer undan var lite ännu jävligare att sätta på. Och så var den i botten. Där, som nytt. För att det är ju nytt. Det börjar bli gammalt det där skämtet nu, va? Så där. Ska ge oss på vevaxeln nu då. Kom lite färg efter lackeringen, men ingen big deal. Ska ta fram veven och sen ska vi pressa på nya ramlager. Också SKF 6204 och jag kör, jag vet inte om ni ser nu, C3. För C4 det är overkill i en sån här motor. Även om han ska varva 13-14 000 varv. C3 fungerar för det med, för det är ratat upp till, jag tror det var 20-25 000 varv. Och även inom värmegränser, så C4 overkill. Så att ni som säger att man ska ha C4 när man trimmar, ni vet inte vad ni snackar om. Men fram med veven, ska vi pressa lite. Så låter vi grejerna ligga här för Stage 6-veven sen för att testa Rossa-motorn. Där, då har veven sina nya ramlager. Det jag gör nu, jag fryser inte den här, utan jag värmer bara upp här. Och sen är det varmt nog, så ska jag kunna droppa den hela vägen. Okej, blocket är mellan 80 och typ 95 grader. Där är 100. Vi får se om väven glider ner fint nu då. Ingen kyla som sagt. Hela vägen, inga problem. Och rätt sida hoppas jag. Var det åt sidan där. Så, nu ska jag låta det svalna lite. Och sen ska vi på med Loctite. Sen har vi den här som ska vara emellan. Så måste jag köra Loctite här igen också. Och Loctite flänstätning. För er som undrar. Ni får se vilket nummer det är sen. För just nu är det här jättevarmt. Men ni ser, värmer man tillräckligt mycket så bör man inte frysa veven. Det går så fint. Ja, nu väntar jag en liten stund här. Loctite 574 använder jag här.
Där är det dags att värma den här lilla jäveln. Jag återkommer strax. Handskar, för nu är hela blocket varmt. Så. Jag gick inte ner direkt för att jag höll den lite snett. Nu sitter den där. Jag ska bara hitta skruvar som ska i också. Kanske jag borde gjort det innan. Där, nu ska ju packboxarna på, men jag väntar med det för ja, blocket är kokhett. Jag vill inte att de ska smälta direkt. Nya porriga, orangea packboxar, radialtätningar. Sterchix RT. Då smörjer vi lite här så att det inte ska starta torrt. Förlåt, min hand blockerar väl allting där, så ni såg väl ingenting. Ja, jag tror det blir bra det där. Så, tar vi andra sidan. Den är inte lika jobbig. Kabeln är i vägen. För säkerhets skull så tar vi lite Loctite där. Så där. Nu är lite kluven. Vad ska jag ta nu? Tändsystemet, eller variatorn eller slutväxeln. Jag tror jag tar slutväxeln först. För då kan jag göra klart variatorsidan. Så där får man nog inte göra, men jag vill inte gå in. Det var för tight. De var lite bråkiga och fi, så jag gjorde lite förbjudna saker där att slå i. Men ja, vad ska jag annars göra? Jag kan inte värma upp dem direkt så att de blir kokheta. Så där ska jag ha nya packningen. Jag vet att den här har en O-ring runt här.
Men förr jag fick den aldrig 100% tätt. Det läckte hur jag gjorde med O-ringen här. Så jag tog helt enkelt bort den och monterade en vanlig standard Minarelli-packning. Efter det var det tätt, så att jag fortsätter med det. O-ringarna har jag säkert kastat för länge sedan. Lite märkliga saker med variatorn här. Eller märkliga. Jag tycker det bara är lite konstigt. För det här. Det är variatorn som jag körde i RT95-motorn. Med den här veven. Och det passar ju perfekt. Eftersom man har en grov axel här. Men Tofast-veven som ska klara av med hästar, den har en smalare här, så att jag kan inte använda den. Men den här variatorn, det var den som satt i den blivande Testarossa-motorn, den som följde med när jag köpte hojen. Och det är exakt samma grejer. De här två är inte samma. Men de där två är exakt samma. Och det här är för lilla axeln. Den passar perfekt. Ska vi se här. Det här är den som var i blivande Testarossa-motorn. Malossi 156/46. Det här är då alltså RT-motorn. Malossi 156/46. Så de här två är identiska. Och det här är Malossi Multivar som jag köper. Så att det är Malossi Multivar som följer med La Furia-variatorn. Så att det var ju därför jag köpte en annan Multivar-variator sen till Testarossa-motorn. För det här är samma som till La Furian. Och då kan man ta startmotordelar. Den här ska inte ha startmotor, så det är skitsamma. Men jag hade ju tur att jag fick med det här med den blivande Testarossa-motorn. För då kan jag faktiskt använda grejerna på den här utan att behöva köpa nytt. Och den här, den behöver jag inte längre. Caleb, du var ju sugen på att köpa de här variatorerna av mig. Så att jag tror att jag kan sälja en till dig. Du får höra av dig sen med pris. Eller, du får höra av dig sen vad du vill betala för den. Jag funderar på halva nypriset. Det brukar vara bra. Nu ska vi sätta upp en variator som fungerar här i alla fall. Först måste jag ha distansen här inne. Jag ska ha en liggandes någonstans. I'll be right back. Där, Minarelli original. Sen ska vi se här. Det här var vikten jag hade med Tofast-motorn. Jag fortsätter nog med dem. Jag ser vilken variator jag hade. Den har ju klättrat max upp. Det har inte den. Så den jag hade i, så jag fortsätter med den. Eller är den här i bättre skick? Vilken vill du ha, Caleb? Nej. Jag behåller den här. Just den här kan jag inte heller ha. Jag måste ta den här. Jag får räkna ut sen hur mycket shims jag ska ha bakom så att jag får rätt avstånd mot den. Det var länge sedan vi såg den här nu. I slutet av sommaren. Den där förbannade hårda
tryckfjädern. Så det ska tunnan RTV Chims. Eftersom den här hylsan faktiskt var lite smalare än den andra så kommer jag behöva chimsa lite mer. Då hittar jag lite chims. Kom igen. Chims var deformerat. Så ja. Ska se här. Känns som att den är för lång nu. Alltså jag har en annan typ av spacer där bak. Får dubbelkolla. Jag drar inte åt den här till 100% utan lite löst bara. Den här då. Det roliga är, det är en helt ny motor, nya förutsättningar. Så det jag känner till om variatorvikter och fjäderspänning, jag kan kasta ut i sjön. Börja om från början, på nytt. Samma med förgaserinställningarna, men jag har ju fördel att jag har ställbart munstycke nu. Så det är bara vrida så blir det klart. Ja, ska vi fortsätta med tändningssidan då. Och den kan jag inte ställa in förrän jag har cylinder och koll där. Så den sätter jag bara lite på måfå så länge. Vad duktig jag är som kör moment. Jag kör alla M6 på 10 Newtonmeter. Där ska vi höfta tändpunkten lite. Högsta läget där. Backa lite. Det är en liten knack med hammaren så att han låser sig. Känns bra i alla fall. Nu ska jag hitta den här jäveln också. Det var ju ett tag sedan jag skruvade isär den. Jag trodde det var den här, men det var det inte. Fan la jag den då? Den här kanske. Ser lite smutsig ut. Ja, den var det. Ska rengöra lite. Var det den muttern jag hade? Jag kommer fan inte ihåg. Kanske var den som satt på Brukshypens motor. Jag tycker den ser lite för skitig ut.
Ja, det är från Brukshypens motor. Jag ska hitta en finare, för jag vill inte ha någon ful mutter nu på en ny och snygg motor. Så där. Nej, jag får inte glömma. Nessie, va? Tack igen. Jag kunde inte låta bli att montera den bara för visuellt syfte. Och jag fick lite problem att jag fick inte på topplocket ordentligt. Men det slog det mig. Jag skaffade ju extra långa pinbultar. För om ni minns, jag har längre vevstaken här än vad det original ska vara. Så cylindern måste höjas 5 mm. Så jag ska ta och bygga en spacer här så småningom så att cylindern lyfts upp de där 5 mm. Jag tror ungefär så som man är nu. Det är ungefär en 5 mm glipa här. Som jag inte får i ordentligt för att pinbultarna är för långa. Så ja, någon gång ska jag snickra ihop det. Jag tror inte det blir det här avsnittet. Det hinner jag inte, för nu blir det här avsnittet väldigt långt. Men jag har ju insuget kvar som jag inte monterat. Och det är en liten grej jag måste göra med det. Förut körde jag med en, vad tror du, Mikuni 34 mm. Och sen bytte jag till en Keihin 36 mm. Och jag monterade bara på den utan större modifikationer. Och den här är bara slipad för 34 mm förgasaren. Så den här är bara 34 mm rakt igenom. Så att den flödar inte som en 36 mm. Så att jag tänkte jag skulle slipa upp den här. Kruxet är ju att se att det finns en tätningsyta här runt med o-ring. Jag har ju försökt hålla mig innanför den, men det kan jag inte göra längre om man ska slipa upp till 36 här. Så det är därför jag inte slipat upp mer än så här. Så nu blir det slipa större så att det kan flöda en 36 mm. Och det är inte mycket gods här, precis här emellan. Men andra hållet, där finns det hur mycket som helst. Så vi ska se om jag kan slippa upp mer så där. Och sen membranet gömmer sig här borta. Samma med den. Här är det inte större än 33-34. Den måste också slipas upp för att flöda 36. Jag vet, den är sågspåning, men det är efter alla tester när jag slipade upp motorn. Men jag tror att det här måste göras till nästa avsnitt av Too Fast Aeroxen. För jag har filmat väldigt mycket här nu. Så att jag måste sätta mig vid datorn och klippa ihop det här för att se så att det inte blir allt för långt. Så jag kommer snart, så får vi se om jag fortsätter bygga eller om jag kör en slutvinjett och säger hej då. Så kommer strax. Nu är jag tillbaka och nu har jag kollat i datorn. Det blir långt, så jag wrappar upp det här nu. Wrappar ihop det här nu så att vi har fått avslut. Och nästa fredag
testa Rosa-motorn. Och i nästa avsnitt av Tofast-motorn, då blir det slippa spacer, slippa insug. Och sen kanske vi kan börja montera tillbaks på hojen igen. Så hoppas det går bra. Så merch, som jag sa i början av avsnittet. Nu har jag inte den tröjan på mig, men jag har tröjor också ni kan köpa. T-shirtar, kepsar, you name it. Och Patreon, stöd mig där. Så vore jag väldigt tacksam. Men annars så syns vi till nästa avsnitt. Ha det så bra.